Det här det är en 10 mm polykarbonat. Och de här masonitskivorna, de sågade jag ut här för några dagar sedan. Och sen så har jag då satt dem med dubbelhäftande tejp. Dubbelhäftande tejp här. Och sen så bara kör jag av dem efter den här routern som jag har där. Sådär, då var alla rutorna tillkapade. Och som tur var så hade jag en bit för mycket av den här 10 mm. För jag gjorde en sån här infräsning igen. Så vad heter det? Jag har alla de här yttre som ska vara i den förhöjda duffen. Och så har jag de inre där. Det är 10 och det är 4. De enda som jag inte har gjort är de som är runda. De ska sitta ute i, eller vara fönster ut till sittbrunn. Sen så har jag fått till den här stora. Och sen då de här till den här skylighten. Jag ska ta och lägga ihop de här rutorna. Och då är det ju, jag ska säga, en sån här 4 mm. Och sen så är det då en 10 mm som ska ligga ovanpå den här, så de ska liksom läggas ihop. Det som vi ska ha som distans i det här, det är såna här lister. Det är alltså ifrån Hönö båtvindrute AB. Och det är alltså en distanslist som är absorberande. Så det är den vi ska ha emellan, den är absorberande. Det är det här att den då suger fukt. Den här den är 4 mm hög. Den här den är 10. Så då är det meningen att den ska ligga hela vägen runt. Och jag tog på mig handskar. Så där att den ska ligga så där en halv centimeter in. Så jag tänkte att jag ska se om jag kan lyfta det här. Och sen är det då den här grå som är absorberande. Och den där blanka som ska vända utåt. Jag vet ju aldrig hur sånt här går förrän man har testat. För om det här, jag har ingen aning om det här funkar eller inte. Men jag tycker att det borde göra det. Anledningen till att jag gör det här idag är för att det ska bli 10 minus i morgon bitti. Så är det så att jag då limmar ihop de här ute där det är 10 minus, så har jag en förhoppning om att det inte är någon fukt i luften. Alltså i den här luften som vi kan ha mellan de här glasskivorna. Om det är så vet jag inte. Men det känns som om att det skulle kunna vara så. Ska vi se här om jag kan sluta den här där. Och så ska jag nog ha en kniv. Jag tror att om jag försöker att ta och kapa av den en millimeter för lång. Och försöker tränga in den där. Så att den liksom puttar på sig själv. Så tror jag att det borde bli tätt. Sådär. Och lägga den här skivan uppe på. Så länge.
distans där än där. Jag vet inte, där är det kanske 7-8. Det här är nog bara 5. Jag vet inte, jag får nog stå ut med det. Jag tror inte man kan flytta på den i efterhand. Och så ska vi ta den här. Sådär. Jag tror det där duger. Där. Och så tänkte jag att man kan lägga dem där, så ska jag ta ett par böcker och lägga uppe på det här. Så kanske det kan hålla ihop det lite tills imorgon bitti någon gång. Jag tog bort allt här. Jag tror det. Den gick av. Nej, den är inte blott någonstans. Jag får hålla den lite. Jag håller, du kan ta bort. Ja. Yeah. Så där, det var hela vägen runt. Jag vet inte, för att vara på den säkra sidan så kanske man ska köra ett varv till. Så ska det vänta en kvart. Jag får ta med glasen, annars får jag inte helt säga. Men om jag kletar så får du hålla. Jag kanske måste stå där. Då får du komma hit då. Så ska vi se om vi kan detta. Tur att man har inbyggt kontrollant i rutvändaren. Det är så utmärkt. Det behövs lite mer. Rutvändare, är det en ny? Ja, det är ett nytt begrepp. Sådär. Kolla väggen. Ja, när jag tog i den. Alltså. Får jag hämta en soppåse till det där. Och så ska jag torka av det där. Jag tror den kan bara stå där. Sådär. Har den där skyddsplast? Ja, det har den. Jag hade tänkt in i garderoben, men jag behöver inte. Jag kan... Vilken garderob har du tänkt in i? Den. Den? Ja. Ja, det är klart. Du får låna min mössa. Jag ska se låna sina mössor. Du tog bort fläcken i alla fall. Jag tog bort lite andra fläckar också.